Den här målningen är från 1895. Ja. Och det är en brytningstid får vi kalla det egentligen i konsthistorien. Vad är det som gör att Norge lyckas plocka fram en konstnär av den här digniteten? För det här är egentligen det ultimata självporträttet. Också i det faktum att Munch var så väldigt tidig som expressionist. Mm. Det är en ny typ av måleri och den här bilden med de här explosiva färgerna i. Det förekom inte på den tiden. Mm. Och att den här den är så ikonisk så att säga. Alla känner igen den här bilden, alla har sett den i något sammanhang. Just det. Den finns ju faktiskt i 4 olika versioner av skriet. Det här är en. De 3 andra, var finns de? De 3 andra, vad jag förstår, finns de 3 andra i Norge. Och alla finns på museum eller institutioner. Så att det här är det sista verket som finns kvar att köpa, så att säga. Och vad är det som är så fantastiskt med den här målningen egentligen, utöver den historia du berättar? Jo, det som är intressant i den här versionen är att det är en så otrolig lyskraft, att färgerna är så vibranta och starka. Och de andra versionerna är lite då dovare färgerna, så att den här har en otrolig lyskraft som är unikt jämfört med de andra. Är det på grund av att det är pastell? Det kan det vara, och sen att den är i väldigt god kondition, att man har varit väldigt försiktig. Den har inte hängt i direkt solljus eller sånt där, så att den är i väldigt, väldigt bra kondition. Mm. Och det har ju en stor betydelse för priset också givetvis då. Normalt när man pratar pris på bilder så brukar det ju vara negativt om den innehåller ångest, den innehåller olycka och död och så vidare. Mm. I det här fallet så är målningen nästan signifikativ för ångest. Absolut. Ja. Om man har den här bilden när han håller för öronen på det sättet. Men om man ska skrika ut sin ångest så gör man ju det snarare med munnen, eller hur? Ja. Hur kommer det sig? Jo, det är egentligen ett missförstånd, för att den här bilden, det är ju egentligen skriet som kommer från naturen. Mm. Så att den här individen skyddar sig mot det här skriet från naturen. Vad är det som gör att Sotheby's hyllar det här verket? Så, alltså, vad är det som gör att man lägger nivån så hög från början? Jag tror att det är efterfrågan. Det här går inte att få tag på. Mm. Och det är en av världens främsta, mest kända konstnärer. Mm. Det är dessutom en bild som alla känner igen sig i. Och har sett andra versioner på. Jag menar, om du tittar på jag vet inte om det är skivomslag eller affischer. Det är en sån genomträngande bild, tror jag. Och det finns ytterst få med den kraften i på något vis. Mm. Vem är proveniensen då? Vem är det som säljer den här? Det är familjen Olsen, eller en medlem av den familjen som var nära då Munch. Jag tror att vars farfar var mentor till Munch. Och de har haft en större samling som Sotheby's tidigare har sålt delar utav. Och det betyder väldigt, väldigt mycket att vi vet var den här målningen har befunnit sig under en väldigt lång period, under 3 generationer. Hur viktigt är det för Sotheby's att sälja en sån här målning? Det är ju en prestige för oss, om fjäderhatten, och det är ett helt unikt, fantastiskt objekt. Så det är klart att vi tycker det är jättekul och jätteexalterad och hoppas det ska gå bra. Och varför säljer man den i New York? New York är ändå metropolen på något vis inom konstmarknaden eller konstauktionsbranschen. Det är där vi har våra allra största auktioner, i och för sig tillsammans med London och Hongkong, men New York är... Vi har bedömt att det är rätt ställe att sälja den på. Mm. Ja, vi får se om slutpriset hamnar kring utropet 80 miljoner dollar eller om det faktiskt går upp till 1 miljard. Hur som helst har det goda chans att bli det dyraste konstverket någonsin hittills hållt på auktion. Hoppas vi. Hoppas vi. Men det får vi veta den 2 maj när Sotheby's har sin kvällsauktion.